Varmt välkommen Pia. Jätteroligt och spännande att få prata med dig här om din senaste bok. Vitvivan och guldsippan. Tack. Du är ju en av vårt lands mest uppskattade barnboksförfattare. Med finess och humor och originalitet tar det an stora existentiella frågor för barn och vuxna. Allt från deprimerade föräldrar till tråkiga kalas och allt möjligt så som... Ja, så där som livet är. Mm. Med både deprimerade föräldrar och kalas som ska gås på. Men det var länge sedan jag läste en barnbok som väckte så mycket känslor och funderingar som den här för mig. Om barns syn på världens underligheter och maktlöshet. Och jag undrar så här, plotten i det här dramat med de två barngrupperna uppe på berget, är det något som du har burit på länge eller har det dykt upp nyligen eller hur skulle du? Jag undrar hur länge sedan det var. Det var i alla fall inte nyligen. Det är några år sedan. Det här är ju inte så knäppt och konstigt som det verkar, utan för jag har inte så himla bra fantasi, utan det liksom har hänt i verkligheten. Det var så alltså att jag har en god vän som jag har känt ett antal år i alla fall. Hon berättade plötsligt att hon hade bott i en sekt i österrikiska Alperna när hon var 6-7 år ungefär. Och det här var någonting som jag inte hade hört talas om. Och hon tyckte inte att det var en big deal. Hon tyckte inte det var en stor grej. Men när jag då började fråga henne om den här tiden där, och även hennes pappa och hennes bror hade bott i den här sekten, då var det liksom så att tack för den här historien. Det var ju helt fantastiskt. Det här, då kände jag att det här skulle jag kunna göra någonting. Och jag måste ju skruva det jättemycket och göra det till något annat. Men det var ju väldigt tacksamt att få ta del av det där. Just det. Och för det är ju egentligen, tänker man, det är ju en väldigt nästan surrealistisk orättvisa som äger rum där uppe på det här berget. Tycker du den är surrealistisk? Ja, i min värld i alla fall. Nästan så här lite Handmaid's Tale eller Nazist-Tyskland. Eller liksom inte. Det tänkte jag på det här med Handmaid's Tale. När den kom, när den gick på tv så tänkte jag, då var ju redan den här boken liksom på gång. Så tänkte jag, alla kommer liksom att dra paralleller. Och de tror att jag har snott den där idén. Men jag var först. Liksom, du var först, ja, men det är bra. Jag var först i alla fall, så det... Men jag tänker så här, hur utbredd tror du den känslan för vuxnas underligheter och konstigheter är bland barn? Det är ändå allmänt så. Du tänker på chefen här? Jag tänker på chefen och så. För det är ju då en barngrupp, eller två barngrupper som har väldigt olika liv kan man säga. Uppgifter på den här bergstoppen där de lever. Och så har de en person, chefen, som... är den som har bestämt vad man ska hålla sig till ungefär. Chefen är en hund. Jag tror att det är mycket som vi gör som vuxna som är obegripligt för barn. Mm. Jag tänker möjligt. Jag tänker att det går allt från frånvaro och föräldrar som är frånvarande eller missbruk eller konstiga regler och allt möjligt liksom. Just det. Jag tycker att... Jag tänker på min egen pappa också, på min egen uppväxt. Man behöver inte dra det så långt som att det handlar om det här kollektivet. Alltså man kan se det på så många olika sätt. Men jag ser också ett spår som handlar om familjen. Liksom. Så min pappa var verkligen familjens överhuvud. Och han dikterade villkoren och bestämde liksom gränserna på ett, tycker jag som vuxen nu, liksom på ett onödigt hårt sätt. Liksom. För det handlar inte om något spöstraff eller sådär. Men han var så auktoritär så att han drog den här gränsen som vi inte överträdde utan att han behövde liksom hota eller någonting. Men mina kamrater reagerade ju för att jag och mina syskon höll oss inom det här som om pappa kommenderade oss att göra olika saker liksom, så där. Ja, gå och köp Expressen så här, liksom, så här. Fast vi var mitt inne i någonting som vi höll på att syssla med så här. Och då gjorde vi det var liksom ingenting man det var ingen diskussion liksom, utan man gjorde det. Vi kan titta på en av bilderna, bild nummer två där i serien. Vilken kan det vara?
när vi ser, där, ja, ser den här linjen liksom. Ja, här är det ju, de har ju den här linjen som de ska hålla sig innanför barnen. Och den idén, den hade inte med min kompis att göra. Utan det är faktiskt en grekisk film som jag såg då också, som heter Dogtooth. Någon som har sett? Titta där, det är en fantastisk film. Det handlar ju om en pappa som håller sin familj innanför tomten, som han liksom har bestämt att allting utanför den här tomten, som inte var liksom stängslad eller så där. Det var inget taggtråd och grejer, men man kunde inte gå över den här gränsen som pappan hade bestämt. Så tänker jag med den här gränsen som jag. Det handlar om två saker också, tycker jag. Det handlar ju dels om det här orättvisan, vi har inte pratat om det, men de får ju olika, den ena gruppen men barn får ju göra roliga saker. De får ju dansa och sjunga och hoppa studsmatta, sega, de har små barnsegelbåtar och så. Men den andra gruppen, det finns ju andra barn, men de får ta hand om, skura golven, bära sten gör de mycket och så, putsa skor och så gör de. Vi kan byta till bild två då, så ser vi det där. Man ser de här barngrupperna att de är lite olika klädda här. Men i nästa bild här nu så ser man ju så tydligt det. Där, just det. Där konkar de sten. De andra ska då, i det här fallet så ska de bara ligga ner och titta på molnen och slappa. Är de kommenderade att göra. Men vad var det jag skulle säga om det där? Jo, det är två saker det handlar om. Dels orättvisan mellan de här olika grupperna. Men det som har gemensamt de här barnen, det är ju liksom att de är instängda och det här förtrycket som de ändå, ofriheten som de är utsatta för. Just det. Det delar de ju liksom, ja. den upplevelsen. För det är ju, här är det så uppenbart orättvist. Liksom. Vissa får ligga där och chilla och andra bär sken. Så är det ju inte alltid i det vanliga livet i samhället. Men vad är din spontana känsla kring barns upplevelser av orättvisor? Eller det, är den liksom, bär vi med oss den från tidigt? Jag undrar det. Alltså man tänker, om det riktigt lilla barnet tänker jag ju som superegoistisk och kan inte relatera till andra människor så. Men ganska snart så har man ju utvecklat en sån känsla för, tänker jag. Jag är inte rätt person att svara på det, men att det finns ganska tidigt, eller hur? Mm. Ja, för det känns ju som barns, lite som nästan som sorg. Alltså att man hanterar det lite randigt, alltså beroende och anpassa sig och ja. Beroende på hur det påverkar en själv, men att det också finns något djupt rotat i oss alla och i barn, en protest mot det här översitteri och ja. När man inte får vara som man är och så. Som barn hade jag ju, då tänkte jag mycket på det orättvisa. Min mamma tyckte att jag var ett väldigt tråkigt barn för att jag var så. Att jag var så allvarsam att hon sa att du bär världen på dina axlar. Så, för att jag tänkte jättemycket på såna orättvisor. Just det. Det är ju ett demokratitema också i år på hela festivalen. Så det passar ju väldigt bra med den här boken kring rättvisa också och maktlöshet. Men jag tänker där, det är inte lätt för barn alltid att protestera mot vuxenvärlden och vuxna. Alltså det är ju, hur gör vi för att stärka barns självkänsla och möjlighet att protestera och lite så här. Vill vi att de ska protestera? Vi kanske vill att de ska hålla sig i skinnet. Jag vet inte. Både och. Ja. Nej, men det är klart att vi vill hjälpa våra barn till liksom att bli empatiska människor. Man kan ju läsa böcker. Ja, men det här boken är ju ett möjlighet till det. Ja. Men det är en möjlighet att lära sig, eller att få se olika typer av människor. Alltså sådana som man kan identifiera sig med, eller som är väldigt olika en själv, som man kan då förstå på ett eller annat sätt. Just det. Och det som vissa barn, som är den här berättelsen, vissa barn upplever som fantastiskt, upplever inte alla som fantastiskt. Alltså, ja, just det. Det är ju också en grej där, att alla, vi är lite olika. Ja,
som det var för min vän då, som hon, för henne var det oproblematiskt då, en underbar tid i det här hemska sekten i Österrike. Men hennes lillebror, han var liksom fel slags barn. Så han var de här bära stenbarnen. Men alltså, det handlade inte alls om det, utan han var bara fel barn. Han var en vanlig buskille. Han var inte intresserad av att dansa ballett eller liksom måla tavlor med vuxenfärger som de gör här. Han var så fel. Och han, när vi började prata om det här på den här middagen, då jag liksom fick höra om det här först, så mulade han helt. Och han ville inte prata om den här tiden. Nej. Den här sekten existerade, och den personen som var ledare här, som var chefen, han var en österrikisk konstnär, en actionkonstnär, så väldigt så extrem. Det här var 70-talet. Han blev också dömd sen för övergrepp, så att det här var liksom, det här var på allvar. Något sånt finns ju inte alls i den här boken. Jag får ju berätta det på ett annat vis, men det var allvarligt, och därför var det intressant att få se min kompis och hennes pappa och hennes bror, som hur de reagerade på olika sätt för den här liksom, när jag kom och började röra om i det där, kan man säga. Ja, och som du antydde det lite innan, och när vi pratade också, att det finns en lite så här självbiografisk någonting i den här boken. Du berättade om din pappa. Just det. Vill du utveckla det här mer? Eller jag tror inte jag kan utveckla det mer, bara att jag liksom, jag tycker ju att den här, jag brukar ju i allmänhet skriva böcker det där, som att de bara handlar om mig och liksom en person. Den här boken är ju väldigt annorlunda, tycker jag, mot andra böcker. Ja, kanske jag pular och pommer sig lite grann så här också. Att det, nej, där handlar det om speciella individer, men den här handlar mer om ett kollektiv. Även om det finns ett berättarjag som för berättelsen framåt, så är det ju liksom ett kollektiv som det handlar om. Alltså den här titeln, Gullvivan, jag säger ju fel på den hela tiden. Ja, det gör jag med. Men det är ju nästan som, man, alltså jag tolkar det nästan som, kan man se det som vuxenvärldens, när man gör det, vänder det här naturliga då, guldsippan. Vad heter vitvivan och guldsippan? Ja, eller vitsippan då, som det vanligtvis är. Att man vänder det naturliga genom vuxenhetens konstigheter. Är det så du har tänkt lite? Jag vet inte vad jag tänker. Nej. Fast det säger jag inte på. Jag tänker så här, att den här chefen är inte att lita på. Så det står ju i boken någonstans, hon lär dem vad blommorna heter och så där, går i skogen med dem, lär dem, men hon lär dem ju fel liksom. Så man kan inte lita på henne i någonting, inte ens en gång hennes kunskaper om saker. Nej. Det känns ju, och det är ju lite med sån här bok som är, och när man funderar på det, alltså vuxenvärlden, vi kan ju ibland, och vuxna kan ju vara hårdhänta mot barn, både psykiskt och fysiskt. Och ord och saker vi säger kan fastna liksom. Jag har ju sådana minnen. Jag minns en lärare som tittade mig i ögonen när jag var 9 och sa till mig så här, att jag har sett sådana som dig förut och jag vet var det slutar. När jag inte kunde sitta still där på syslöjden. Ja. Och jag var ju upprörd och arg över det ända sist 30-årsåldern. Liksom. Har du släppt? Det hoppas jag lite. Mm. Kanske inte helt. Det finns en protest i mig också fortfarande. Mm. Men hur gör vi för att stärka barn? Jag tänker, man har ju auktoriteter. Man lyssnar ju på sina lärare och andra. Och man tänker att de säger viktiga saker till en. Men... Och det är ju både bra att kunna lyssna på auktoriteter, men att också kunna vara lite motståndskraftiga mot det här, att inte ta till sig allting. Det är lite svår grej, men hur man stärker barn. Jag berättade ju aldrig det för mina föräldrar. Jag har aldrig gjort det heller. Nej. Ja, men jag vet inte det där hur man... Jag är ingen bra på att stärka några barn. Jag vet inte hur man... Hur man gör, jag tycker jag är ganska dålig på det egentligen. För det känns ju som dina böcker, så tar du ju det an många. Ja, just det. I de situationerna liksom, och vill lyfta fram dem och stärka dem. Just det, dem, ja, men det har du rätt i. Jag kan väl göra det i mitt jobb kanske då, så här, på det här viset. Jag vill ju gärna lyfta fram de här barnen som inte är som man förväntar sig att barn ska vara. Det brukar jag ju prata om ibland, så att jag vill att det ska vara...
Jag vill vara liksom en röst för de barnen som inte är som man förväntar sig. Utan jag önskar också att de vuxna och föräldrar ska se sitt barn som det verkligen är. Liksom, och inte ha just en föreställning om hur det ska vara. Just det. Det är inte specifikt för den här boken, men kanske så allmänt om det jag jobbar med. Just det. Jag tänker ju så här, på tal om den här linjen då. Ibland kan ju gränser och linjer vara viktiga. Alltså för att också skydda oss, staket från faror. Och ibland kan det ju vara liksom lite så här symboliskt dubbelbottnat. Jag tänker i den bibliska berättelsen med att man inte fick äta den förbjudna frukten. Mm. Det finns ju en dubbelhet i det där. Vissa ser det som ett dilemma som vi får leva med och en svårighet som vi kommer krossa och sen får leva med. Och andra som, finns den dubbelheten för dig i den här linjen? Eller är den bara negativ, den här linjen? Utanför, för innanför. Mig är den ju det, eftersom jag har den uppväxten som jag har. Så att jag tror att det har hämmat mig. Jag tror att jag hade kunnat blivit en friare, det kanske inte alls är så, men det känns som att jag hade kunnat blivit en friare människa utan så väldigt snäva gränser och så mycket så här, hur det ska vara. Det var väldigt mycket så, hur det ska vara. Så det är väl, den som inte haft några gränser alls önskar sig säkert istället någon slags gränssättning från de vuxna och hjälp liksom med det. För mig är det inte så. Nej. Om vi vänder här till nästa bild. Så det är ju uppenbart så här att det vi är med om som barn, alltså, så påverkar oss och vi bär med oss både bra och dåligt, ord, erfarenheter. Men jag tycker ju liksom en sån här bild är ju lite häftig här när de här barngrupperna, barnen vandrar, korsar den här linjen och tågar ut. Den har ju något hoppfullt i sig. Och möjligheten att inte bara vara fast i det man har varit med om. Just det, nej, men de har ju ett sätt att ta sig. Ja, det är just, den här boken handlar ju om en slags revolution. Att de ser ju till att det blir kaos på bergstoppen där. Och till slut så märker de att det finns ingen anledning att stanna innanför den här linjen. Det går att gå härifrån. Nej. Och den påminner mig lite om den här bibliska berättelsen, uttåget i Egypten, fångenskapen där man tågar ut från eländet liksom och lämnar. Och där finns något så här hoppfullt att man inte måste vara kvar i det som har varit konstigt eller förtryck. Precis som med ens uppväxt, ens barndom. Man kan liksom släppa det, lämna det bakom sig och du har ju klarat det bra ändå också, fast din lärare sa sådär. Och jag hade också en lärare som knäckte mig helt när jag var 9 år och sa att jag inte hade något hjärta. Du har inget hjärta. För att jag inte hade pris till alla när vi hade roliga timmar. Så liksom, det har definierat mig så. Men det är väldigt skönt att kunna... Det går att lämna sånt ändå. Ja. Det finns ju med igen, men det går ju bra ändå. För vi lever och sitter här och babblar. Vad har hjälpt dig primärt för att komma där du är idag liksom, med de här orden och det du varit med om? Du har ändå gått den här vandringen utåt då. Det här är så kul när man pratar om så här. Ja. Alltså, man kan ju efterkonstruera så mycket. Och det när du säger det där liksom, så... Ja, det här kanske är det sista jag gör. Jag vandrar iväg så här. Nu har jag kommit så långt så jag kan lämna de här dåliga sakerna. Ja. Vad frågar du? Om det är några så här stora händelser, du har mött några personer som har sagt något annat till dig eller ditt processande av det du har varit med om som har gjort att du har kunnat använda det också och gått vidare. Jag vet ju inte, men jag har ju använt mig verkligen. Alltså jag har ju använt mig av allt det här. Och mitt dåliga mående och så. Det har ju varit kreativt och användbart för mig. Det är ju som ett, jag tycker den här bilden är som ett upplägg för nästa bok. Utanför strecket. Alltså någon form av... Okay. Finns det på kartan? Nej, men den boken är redan skriven. Alltså nästa bok är redan skriven. Den ligger på vänt. Det är verkligen något helt annat. Ja. Ska jag säga. Spännande. Jättetack Pia. Jag har ju så mycket mer jag skulle vilja prata om, men vår tid är ute. Tack för att du har varit med här på Scenmänniskan.
Tack så mycket. Tack.